Hej och välkomna till Sundhult. tänkte berätta lite mer om den här drömmen om att ha ett eget sågverk. för om vi tittar på Den senaste filmen som vi gjorde härifrån Sundhult handlade om hur vi kunde ta betalt för virket. Men det var ju inte den ursprungliga drömmen att skaffa ett sågverk för att kunna ha det som en egen inkomstström till, till gården. utan den huvudsakliga drömmen var ju att kunna göra någonting av den egna skogen. Och Personligen så var det ju att någon gång kunna bygga den där egna vedeldade bastustugan här och ha den på gården och få bada bastu. Det var en av de stora drivkrafterna att vi skaffade ett sågverk. Men att det blev en sån, ett sånt här sågverk, en trak med hydraulik och sådant det gjorde ju att i den processen när vi tittade på att skaffa ett sågverk så märkte vi att ja, men det här kanske kan bli en inkomstström. Den första liksom, visionen vi hade det var att skaffa ett litet, billigt bandsågverk bara för att liksom, kunna göra det minsta möjliga. Och Efterhand så har den här visionen växt och växt. Och Bara det sista året så har det blivit mer tankar om om att kunna ha det här mer som en ordentlig inkomstström till gården. Men jag vill berätta lite mer om den här drömmen om att ha ett eget sågverk i dagens film. Vi hade en dröm om att kunna ta den egna skogen, förädla den via ett sågverk till brädor och reglar och bygga och göra träsaker här på gården. Sedan styckade vi av en tomt till hans syster Ingrid och hon lät resa ett stolpverkshus här. Så en liten del av Sundhult har blivit en egen tomt där det finns ett stolpverkshus. och Den här tekniken med stolpverk när man fick se det i praktiken så tänkte man – varför gör vi inte mer sånt här i Sverige? Och så blev man väldigt sugen på att själv skapa någonting med stolpverk. Precis som Johannes och gänget på Kroksjöns trähantverk gör. De har alltså byggt ett hus där själva stommen i huset är ett stolpverk. Och så bygger man runt det sedan. Det ser ni mer av i den här filmen som finns på vår kanal som heter någonting med Men Om ni söker upp det där så kan ni få se hela filmen och höra Johannes berätta om det här med stolpverk. Men det där väckte ju ett intresse hos mig att kunna såga fram och bygga egna stolpverksgrejer. Framförallt, jag är ju halvfinne, jag skulle vilja ha den där bastustugan. Och den där bastustugan vill jag nu bygga som ett eh, stolpverkshus med en stomme, stomme i stolpverk. Johannes gjorde mig så intresserad så att jag ville lära mig mer. Därför sökte jag upp en resurs på nätet, Institut Institute. Och de har onlinekurser i stolpverkskonstruktion. De har haft länge, sedan 70-talet, kurser på plats att lära sig att bygga stolpverkshus och så, stolpverkskonstruktioner. Men nu har de skapat en onlinekurs där de har eh, gjort ordentliga genomgångar, teoretiska genomgångar, ordentliga videoavsnitt på att lära dig hur du använder olika verktyg för att bygga timmerkonstruktioner. Dessutom, så läser man den kursen så får man en eh, ritning en fullskalig ritning med allting som behövs för att bygga en stolpverkskonstruktion på ett hus som är 7,30 gånger 7,30 i två våningar. Där alla ritningar och så finns med med alla detaljer och hur det ska byggas i det då. Så den kursen läste jag för att lära mig mer om det här. Sedan så skaffade jag en annan bok som heter Timber frame Construction. Och det är för att eh, som halvfinne så skulle man ju vilja bygga en bastu, en bastustuga, kunna basta. En vedeldad bastustuga, det är en dröm som jag har haft eh, väldigt länge. Men ett hus på 7,30 x 7,30 kanske lite väl stort för en bastustuga. Och jag ville lära mig ännu mer om eh, stolpverkskonstruktioner, så då skaffade jag den här boken. Och i den här boken så finns det dessutom en ritning på en, en, en stuga som är lite mindre då. Och där kan man fortsätta och skaffa en vidareutveckling. En annan bok som är väldigt bra och intressant att läsa. Och I den här boken så finns samma, egentligen samma stuga som i den förra boken, fast den är lite uppdaterad med alla ritningar och allting hur man ska bygga den här stugan. Då. Så genom att läsa böcker, gå den här onlinekursen så har jag i alla fall kommit en bit in i att lära mig mer om stolpverk och förverkliga den drömmen. Men jag slutade inte där. Jag skaffade den här boken också av eh, Ulrik Hjort en svensk bok om att eh, bygga stolpverk. Och den, I den här boken så beskriver man då på svenska med verktyg och, och grejer och så för att eh, lära ut hur man bygger i stolpverkskonstruktioner och läser ritningar och så. Men den här boken innehåller också de här grundläggande hur man ska bygga någonting i stolpverk. Varje sida på den delen innehåller en QR-kod vilket leder till videofilmer på nätet som har genomgångar på hur man gör stolpverkskonstruktion. Resultatet ur den här boken det är att man ska bygga sig en bock som man använder när man bygger stolpverkskonstruktioner så att man får upp sitt arbetsstycke och så, de stolpverksdelarna som man använder och jobbar med. Så att hela boken går ut på att man, man, ska, lära sig, eller man ska bygga en sån här bock som finns här på bilden, en, en konstruktion där. Och vill man göra det här på plats också så brukar Ulrik hålla kurser på plats i Vinäs, tror jag ofta de är, där man bygger en sån här bock och får lära sig praktiskt arbete under en helg där. Men ja, det här är ju det som vi någonstans, eller som jag hade som en dröm, att få arbeta i trä och få bygga den här bastustugan. Så det är ett långsiktigt projekt. Så Ända sen vi började att tänka på att skaffa ett bandsågverk så var det den här stugan som har varit visionen och egentligen inte tjäna pengar på det. Så det kommer nog vara ett projekt som vi kommer att eh, följa lite p, -p. Eh, Det är inte så att det här har gått fort med att skaffa ett bandsågverk utan det har tagit tid. Och det kommer att få ta tid att göra de andra delarna också skynda långsamt, lära sig, vara nyfiken och ja, kanske gå någon kurs med Ulrik eller Johannes har ju också en del kurser där på Kroksjöns trähantverk och så för att lära sig mer, för att träffa mer folk som arbetar i trä och så. Men eh, jag kan rekommendera alla dessa de här böckerna. Timber Framing av, eh, av Will Beamer och här har vi Timberframe construction av Jack Sobon och Roger Schröder. Bygga i stolpverk av eh, Ulrik Hjort-Lassen. Och så kan jag rekommendera, jag tycker kursen på Shelter Institute var väldigt bra. Sedan så är det ju att de utländska böckerna kanske inte riktigt har med de svenska träslagen och hur man kan arbeta med dem riktigt. så att eh, Där känner jag att jag vill gå vidare och ska lära mig lite mer hur man kan utnyttja de svenska träslagen bättre. Det är ju så, stolkverkskonstruktionerna vi som bor på landet, vi ser ju dem nästan dagligen om man har gamla byggnader. För det var ju stolpverkskonstruktioner som var grunden i mycket av de ekonomibyggnaderna som finns med de oisolerade lador och uthus och sånt. Där finns ju stolpverkskonstruktioner och det är jättespännande med olika sammanfogningstekniker och så som har använts över tid. Korsvirkeshusen är också stolpverkskonstruktioner i grunden. Så det är en gammal teknik som vi kanske kan lära oss mer av. Ja, jag vill kunna tända en vedeldad bastu precis som Tova och Mattias på kanalen Tallasbu gör. De har ju det som sitt primära sätt att sköta sin hygien. och så. Men det är ju både mentalt och ja, många bitar som gör att man vill ha en bastu och tända en vedeldad bastu på det här sättet. Och Det är min dröm. Jag kommer att jobba med den, även om det kommer att ta lite tid för sågverket. Att komma fram till det, använda det, köpa ett sådant. Det har tagit tid och projektet att få färdigt en sån här stuga i stolpverkskonstruktion kommer också att ta lång tid. Men det får ta den tid det kommer och det kommer nog komma en del om det på den här kanalen. Vad skulle du vilja göra om du hade ett bandsågverk? Vad skulle du bygga för någonting att göra? Kanske är det mer finsnickeri eller skulle du bygga något helt annat? ett helt off grid-hus eller något sånt. Skriv gärna det i kommentarerna så jag får veta. Och så prenumerera på kanalen så du inte missar det här projektet som kommer att löpa parallellt och så på kanalen. Och gilla filmen så ses, syns vi i nästa film. Hej hej från Sundhult!